It's an ambush! Oh, alltså, biljard. Fan! Bara, ska vi spela? Där kom han, där kom han. Va? Oh. Han är där! Banisho! Bra han ändå. Han är här bort. Eller inte. Vad släng dig i väggen. Där är han. Men, varför ska han fega bara? Come out, whatever you want. Well, där är han. Men, wow. Men! Sådär, nej. Jag tog det i huvudet av dem. Nej, det är inga där. Okej. Okay. Good, you're still there. Listen, I'm picking up chatter from more of those stages. Oh man! They're taking back into the web tarmac. You have to keep moving. Va? Eller någonting, jag tappade kroppen. Mm-hmm. Eller något, jag vet inte. Jag gillar skuggen på marken. Ja, det är typ... Det rinner. Va? Ja, va? Wow! Jag gillar detta när jag kan göra så, för jag kan typ ta den gubben som är längst bak i ledet typ och bara... Peekaboo! Bara, boo! Bara, you're dead! What was that? What? Right, get to cover. Har vi en sniper? Ska nog vila där, va? Jag vet inte. Nej, men här måste du bli. Aha, antagligen då. Sniper alltså. Fan vad hon, alltså seriöst, kan hon inte klämma ut ungen istället för bara? Det går ju för fan utan fortare menar jag. Det här regnar då, in. Finns rocket launching där i rocken. Wow! Yes sir. Du vet inte vad... Okej. Wow, du. Jaha, det var bara sån vi gick. Jag gjorde värsta bucklan här. Som vi ska gå in i. Det är nice. Godis. Hör du någonting här inne? Hör du det? Fettels. Jo, dö. Va? Det där godis så låter inte gott. Fettels eller något. bara margarin. I ett paket. Massa fiskegrejer där och båttidningar. Man kan inte fan gå långt ifrån där innan den börjar gnulla.
Det har du inte sagt förut, att det är bara jag. Nej, men vi har alltid varit nära varandra. Men för kolla, om du är typ en liten bit så börjar nästan den gnälla typ till dig. Jag tror du är ond där. Aj. Åh, men! Upp eller ner? Ingen aning. Upp. Eller vänta, här var den då. Face cam, ja. Där uppe är han. Eller? Vi får nog... Ja, nå. Ja! Så, nu är jag han. Gud. Jag tror inte långt sen. Eller tid. Vad så? Var det du som kom där rulla? Jaha, det var... Nej, vad synd. Shit, shit, shit. Det var lite coolt att väskor ramlade ut. Va? Det är att väskor kommer ut ur de här svarta hörna som är till dessa. Nej, inte så mycket. Jag vet inte, kanske då. Nej, nej, det är väl inte så avancerad grej, men... Många spel... vad var det jag plockade ut där? Här är en... Ingen väg ut. Åh, en picadolle. Nej, jag tappar jag gubben. Nej, där är uppe ändå kanske. Här är det, tror jag. Vilken oska. Var någonstans? Eller typ så i spelet nästan. Jaha, ja, här är det en blå, blå himmel. Ja, nu börjar det bli fan bli en bra världen. Innan var det ju värsta mörk. Nej, det är mulet. Ja, just det här jag ser ut är väldigt tunna vita moln. Och väldigt mycket blått. Jag trodde att det var väldigt mycket blod. Ja, blod i himlen. Mm. Ja, det är 22 grader ute. Men det blåser lite kallt. Nej, det är väldigt vindstilla. Men... Vad var det för knapp vi klickade på? Eller jag? Det är din kanske. Vi ska... Här kan... Här? Ja, men... Ja. Jag ska se om jag kommer ända upp. Antagligen. Ja. Här, nu åker vi in. Du kanske ska trycka på C, va? Eller? Klarar han sig inte? Nej. Ja, det gjorde han. Bara, jag har alltid undrat hur, jag har alltid undrat hur det ser ut här inne. Jamen! Ser ut som att du höll i en väsk. Bara den, ja, men jag... He's slipping through our fingers. Hurry, brother! Okej då. Jag tror inte vi kan åka där. Vi är på slutan. Nej, sån här gubbe är nu.